Hej och välkomna till Gamingpapporna och avsnitt 12 av våran Feed the Beast Tech World 2-serie. Ja, Anton är med. Ja, nu är jag med. Ja. Nu ska jag försöka vara inte där i avsnittet. Ja, men det låter bra. Det är väl typ gjort alla hittills. Jag ska bara köra en liten snabbladdning här på det här som... Vad är det här? Va? Vad är det här? Bruna? Jag vet inte. Jag trodde det var du som hade lagt i den. Dirt. Nej, den är bakom såklart. Nej, jag vet inte. Monster Jerky. Jo, men det är John och jag som har... Jo! Men det är jag som har hängt dit en sån här Rotten Flesh. Jaha. Men vad ser den ut sådär? Ja. Sen är det torkat. Jag tror man kan äta det. Är du hungrig? Nej. Nej. Jag tror man kan äta det. Så. Nu är min färdigladdad. Och idag skulle vi göra... Något med buskarna, sa du. Ja, vi ska... Jag har flyttat på det där uppe. Vi har inte bara rivit huset där uppe. Wait. Arnett. Så alla de är här inne. Fast vi ska lägga till ett lager sen. För i den här lådan, ser du, så är det ju några till. Men man kan inte lägga till... Man kan inte sätta dem ovanpå förens... De är så här fullvuxna. Är inte de här? Jo, nu är de där. Nu kan vi göra det. Mm. Jag tar iron. Så aj. Sätter man bara över där de är liksom. Tipset här är att sätta på hover mode. Ja, just det. Aj. Du kommer få... Vad fan, du måste flytta på den där facklan. Varje redstone fackla måste sitta ett snäpp högre upp. Ja, just det. Vad är det här då? Aluminium. Är det de här? Ja. Oh. Nej. Oj, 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 oj. Bara lägga till där. Nu var jag långt upp i taket. Tin. Kemiskals inte så jävla fort. Dör av mina iron bush bara. Så. Kan vi lägga på ett lager till sen. Jag dör inte av en buske nu. Det blir lite pinsamt kanske. Ja. Koppar då. Den hade du också tagit, va? Ja, jag tog alla som var kvar. Ja. Där är det här koppar och där är det guld. Och det har jag vi inget fler. Fackla. Ja, gör det. Bara du ja. Tog den andra facklan vägen. Jag har en fackla här. Mm. Koppar tog jag där vägen. Nej, den var det. Så. Är det koppar? Ja. Aj. Jaha. Snälla bitte. Skördar först. Ja. Så jag tog dem. Nej. Nej. Aj, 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 aj. Sen ska vi sätta på vattnet sen. Du ser att du är en sprinkler där, va? Man ser att. Ja. Men det förökar ska... sig de här, eller? Nej. Förökar sig gör de inte. Tanken. Det går inte fort med pumpen, alltså. Ska vi sätta för här, eller? Ja. Det måste vara mörkt. Det får inte vara det här vanliga ljudet. Yes. Och. Vad gör vi med alla bären då? Ska vi slänga upp dem eller? Flyger har de upp eller? Till stone? Är skitsamma. Jag kan ta igen. Nej, jag slängde bort allt där förut. Ja. Vad sa du? Alla bären. Ska vi flyga upp med dem? Nej. Vi ska spara dem här. Mm. Vi behöver ha dem här sen. Då ska vi se. Då har vi en iron, redstone furnace där. Sen vet jag att det går lite ström här, va? Då ska vi sätta lite ström till den. Är det utbildad elektriker nu? Ja, visst vet du. Certifierad i Minecraft, vet du. Så. Och då har vi... Men förresten, den här lavan som är på vägen ner. Mm. Är det bara en tank, eller? Va? Den här stora lavan. Det är bara en tank, eller? Och likadant med vatten också. Ah. Annars igen. Jag visste inte vad jag skulle ha, så jag satte vatten just nu. Rinner den ner automatiskt, eller? Ja, den pump på utsidan, men den är jävligt seg, alltså. Ja, just... den pumpar lite grann. Ja, lite. Just det, jag måste sätta i använder vi vatten också, eller? Ja, hit ner. Aha. Gör vi. Mm. Bara att den är lite urkopplad just nu. Bara för 22 grader varmt. Okay. Vad sa du? En badtemperatur på vattnet. Ja, visst är det.
Fast det är lite för kallt för min smak, tror jag. 22 grader. 20 ja, är väl egentligen. Ja, det är kallt, vet just jävlar. Skulle du kunna göra en hopper? Kan jag väl? Ja, bra. Hopp. Ska vi sätta dit den där? Ska vi göra? Vänta. Åh, jävlar vad rädd jag var. Jävla glaset. Är det här järn? Hopper är 5 glasar. Eller järn, menar jag. Ja, just det. Ja, i ett V. En kista i mitten. Så, och så. Och då ska vi ha en hopper dit. En kista. Nej, så där har jag inte tänkt mig. Nej! Så du bort. Där. Men. Så. Så. Det så. Snyggt lite där. Ich komme. Ja, bra. Nu är det på där igen. Bam, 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 bam. Ska vi sätta sådär. Nu åker det bär här. Mm. Så sätt den hoppar här fort som fan. Vart? Där. På den här? Ja, ja visst. Nej, fan. Nej, ja. Nej, vägen. Så. Så, och så ska vi se. Så har jag förberett lite så här att sätta... Ja, det där blev ju inte bra. Men de ska gå i röret. Ja. Nu tog jag den där, men... Och sen ska de olika bären åka in i de här, eller? Ja, precis. Och då ska vi få att bara guld går åt ett håll. Så vi kanske får kapa... Oj. Nu ska vi se. Vi vill ju ha... stå och ta emot dem där lite. Nej, vad fan? De åker in igen. Men det ska ni inte göra. I en av de här arbetsbänkarna ska du sätta alla järn. Mm. I... liksom 9 stycken. Eller förresten. Först så sätter du dem i en utav färgerna. Ska jag? Ja. Ska jag klicka eller vad? Eller? Ja, precis. Den kommer inte försvinna liksom. Ska jag sätta typ ja, guld och har jag 2 stycken på den gula? Den färgen du sätter. Nej, du behöver bara sätta en. Till vänster eller? Ja, det beror på vad du vill. Ja, längst till vänster. Förlåt. Ja, nu hänger jag med vad du menar. Så. Ja. Och sen så, om du sätter till exempel guld på rött, då måste du följa den röda kabeln sen. Och sätta alla guld dit den går. Jag hade 2 sådana. Ja. Och nu sätter de på hela raden, fast jag har fortfarande kvar de där 2. Ja, det här är ingenting du lämnar över. Liksom. Du behöver inte sätta hela raden heller. Nej. Ja. Nej. Jag vill ändra mig. Fan. Det blir inget bra. Du får göra så här. Så får jag göra. Fan vad folk ringer. Vi får ta en liten paus här då. Nej. Tjena. Två. Ja, vi är tillbaks. Mitt i Antons gäsp. Ja. Så. Ja. Ska jag stänga av ljudet på telefon då? Mm. Har du stängt upp din den här? Nej, du höll den. Tar du de här nuggetsarna här nere eller? Och fixar systemet. Så ska jag sätta dit en sludge boiler. Sludge. Ska vi sätta dit ett rör här eller? Ja, men det är när du är klar med alla här. För du måste ju sätta ut järn. Och du måste sätta ut tinner också, va? Iron. Nej. Aluminium och iron. Ja. Mm. Vi ser.
tin, gold, copper, iron. Fast blå kan du inte sätta på för att... Nej, just det. Nej, det var inget. Svart måste du sätta på nu. Det är aluminium. Ja. Så. Så där, ja. Och då ska du alltså sätta alla aluminium nuggets nu på svarta delen. Och det är... Här borta. Den här borta. Är det längst bort? Mm. Ja. Och så sätter du ut dem så mycket som möjligt. Så? Ja, du har tre. Mm. Då ska vi se till så att det blir... De här kommer ju bygga på bara på tre. Men det ska vara nio. Mm. Och vi får inte trycka igång den när det bara är nio stycken. Minst 18 eller typ. Ja, precis. Nu spottar han ut mer här. Och likadant då. Guld på gul. Guld på gul. Gul var här. Jag tar lagt. Fan. mer då? Tin på grön. Tin på grön. Grön är här. Se där. Kan man gå från det här hållet? Ja. Iron. Koppar på röd. Koppar på röd. Iron. Då är alltså iron vit. Vit. Då kan jag säga så här att då kopplar jag ihop ett. Så. Men vad fan. Just det. Måste nog ha lite iron rör, tror jag. Alla andra har vi tjejer. Kör på två. Måste vi ha en, två. Kan man inte ha ett fönster man kan kolla in, eller? Alltså, det får inte komma in något ljus. Nej, inget alls. Nej. Nu ska vi se. Så ska vi ta en... Vi tar en sån där så länge. Har vi fixat i nedre? Det gjorde vi, va? Mm, hur menar du? Så att man kommer till rätt ställen och så. Ja, det gör man. Just det, den där måste jag ha ström också. Mm. Hit skulle vi. Så. Så. Och så ska vi ta fram den här. Så. Nu ska det bara gå dit. Mm. Får jag så där? Och där är vi här, va? Hallå? Varför måste det vara en sån? För att de kan man rikta vilket håll det ska gå. Aha. Men då behöver vi inte ha en järn där. De här som är här borta, så kan vi ta bort dem, eller? Nej, de ska sitta där, så ska vi... Du kan sätta de här trä över alla motorer. Blocket ovanför bara. Så. Ja. Pumpa lens. Så. Och sen så ska jag använda den här och rikta alla var alla ska. Nej. Den här ska riktas häråt, eller? Ja, precis. Så vi sätter... Har du ett rör? Nej. Nej, inte den. Vi tar bara den i mitten. Ja, men vad fan. Sorry. jag tittar inte, fy fan. Sen... Åh, nej. Oh, jäklar, okay. Samtidigt. Mm. Det går riktigt fort. Så. Vi får sätta en sån här så länge. Så nu kommer den här. Aha. Gör så här. Ska en aluminium. Kan man göra så att den går fortare i rören också? Eller? Om man har typ andra rör, eller? Om man tar guldrör. Ah. Då går det fortare. Mycket, eller? Mm. Mycket fortare. Vad är det här då? Limestone. Mm. Okej.
världens onödigaste grej just nu. Men jag har ju en sån här. Kan man inte ha sönder den? Igen? Så, kolla. Mm. Nu har jag 64 plus 17 nuggets. Ja. Eller jag försöker. Fan vad dum jag är. Det ska ändå bli ingots, va? Ja. Oh, ja, skitsamma. Oj, nu kommer det massor koppar. Mm, jag har smält lite här. Men nu i början får vi ju gå och kolla om det ligger så dubbelt, så får du lägga ut dem, vet du. Som det ligger i där. Vissa. Så du får gå in i koppar nu och kolla. Men om jag gör så här. Är du koppar nu? Nej. Där, ja. Då producerar han ju, men han gör inte den sista. Receptet kommer ligga kvar liksom. Mm. Kommer det en massa järn, fy fan. Jag har ju lite bär. Kan jag lägga in dem i den här smältgrejen, eller? Mm. Lägg in i hoppen. Där och där och där och där. Nu kommer en guldtacka. Ja, du slängde in allihop. Ja. Nice. Se om det funkar. Nu kan jag inte öppna den där. Jo. Oh. Nej. Lagga lite bara. Vi har en iron. Det är nice. Nice, nice, nice. Men varför ska det lagga för? Jag orkar inte med det här. Och egentligen. Nu. Så skulle vi kunna göra en till. Så den gör block. Mm. För det, då tar det ju liksom ännu längre tid. Men det kan vi göra sen. Men det känns... lite overkill kanske. Det kan ju vara sen när vi har inget att göra. Ja, precis. Certus kvarts. Sen så vill jag ha en så. Jaha, är den här färdig nu alltså? Ser du? Är den här färdig nu? Ja. Jag är nöjd med dagens arbete. Nu kommer en iron. Ska vi sätta lite iron. Måste man vara i närheten här för att de ska producera? Nej! Gör det nu. Ja, jag gick för nära den där sludge-grejen. Det är sån där som är uppe vid där farmen. Så kan vi koppla in vatten. Sound muffler. Mm. Bara för att du skulle få tyst på det där. Vad låter nu? Om du går nära här. Nähä. Ja, du ska få titta på en rolig sak. Där har den. Testa den där. Ta på den. Sonic glasses. Så ful. Hör man ljud? Ja. Man eller man ser ljud med det. Ja. Men gör så här FM så du ser hur det ser ut. Vänta. Snyggt. Ja. Det är bra till natt, eller? Ah. Jag tänkte så här, om man hör så här mystiska ljud. Då kanske. Ja. Ja, just det. Hej. Nej. Gör det, det hinner du. Ja. Annars får ni kolla. Men jag trodde att ni skulle kolla på Edge of Tomorrow. Annars. Den fanns ju också. På Netflix. Jaha. Jag har den på Blu-ray. Anton har den på Blu-ray om du vill ha. Ja, men får, ja. Mm. Ja, jag fick man skit för man inte hade fixat en film som skulle vara. Varför pysar den bara? Va? Vad är det som, är det sprinklaren som låter? Ja, precis. Men då om vi sätter upp den här, vet du, så... Var sätter man den då bara?
Ja. Så inom ett visst antal block så är det tyst? Ja, jag tror det. Jag vet inte, jag har inte koll. Det finns en annan som är att man inte kan... Eller så här rain muffler eller någonting. Mm. Och jag antar att man, det inte regnar då, vet du. Hur är det med tiden? Tiden säger 9 minuter. Mm. Mm. Jag håller på och gör lite så här covers. Använder diamantsågen. Då kan man täcka grejer utan att det tar någon plats. Vad ska man säga? Har vi slime på talmanat? Ja. Längst bort till hörnen. Till. Just det. Jag kan ju... Jag samlar på mig lite kor. Så ta med lite vete. Och lite så här så kan vi fixa lite farm. Fan är det? Jag är i havet. Ja. Ja, det var därför du frågade om det fanns slime. Ja. Vi ska ta med lite vete och potatis och morot. Mm. Har vi pumpat? Blipump. Det är en till slime. Nej, han får leva. Jag känner mig god hjärtad idag. Här bort. Ja, oh, fan. Hoppar du ner och sover eller? Ja. Vad fan gör grisen där då? Grisen. Fy fan, grisen försvinn. Alltså ni gör... Fy fan. Vart är du? Borta vid kycklingfarmen just nu. Den som är i korna eller? Ja. Kommer och kolla på min Olof. Här nere. Var är det? Den som skjuter eller är ägg? Ja. Min Olof. Oh, här inne. Han gör mig tjej. Det har ju spårat ur lite med min kycklingfarm här. De lägger så jävla mycket ägg så jag hinner inte döda av alla. Så det blir så jävla många. Fjädrar också att se. Ja, men de åker in i det lila röret. Vart har hållit upp någonstans? Jag måste döda av lite kycklingar. Där. Jag hoppar ner och dödar lite kycklingar bara. De är lite för många. Kan man inte kasta in en bomb eller något? Typ. Hej, hej. Fy fan. Du skulle ha sett. Jag skulle fixa till med hoppers. Eller kolvarna. Mm-hmm. Och så öppnade jag upp. Och det bara rann utkycklingar överallt. Mm. Men vad fan. Nu är det inte så många kvar. Nu är det inga kvar. Nej, det är bra. Det var så jag ville ha det. Uh-huh. Vart åker... Allt åker ner här nu. Där. Ner här under. Vart är kisterna menar jag? Eller är den här? Ja, just nu är det den. Vart är fjädrar där? Det åker in i det här lilla röret och förstörs. Förstörs. Vad ska vi med fjädrar till då? Pilar. Ja. Du kan ju säga till så kan jag fixa lite fjädrar när du väl behöver ha det. Kan man lägga in dem i röret här? Eller? Hur menar du? Alltså jag plockar upp 1 miljard fjädrar. Ja, du kan lägga dem i hoppersen här uppe. Men om jag kastar ner dem här, så går de ner då? Var? Här uppe där du var döda alla kycklingar. Ja, då åker de ner automatiskt. Automatiskt. Nej. Jo, men det tar ett tag. Ja. Att det nog fullt i den hoppet. I alla fall, jag tänkte att vi skulle göra en liten farm.
Vi måste möta kossorna lite och så kan vi döda alla gärna. Kan vi inte lite snabbt göra en sån här hacka som jag har fast en yxa? Har du en sån eller? Nej, jag har en mattock. Fast, och det är liksom blandat. Både yxa och spade. Så det är ett verktyg i ett. Eller två verktyg i ett. Ett verktyg i ett. Ja. Och då så finns den här näst längst ner till vänster. Och då ska man ha en axelhead, en shoulhead, en handle. Battle sign står det på det. Va? Ja, där. Till vänster, näst längst ner. Ja. Menar du? The cutter mattock is a versatile farming tool. It's effective on wood, dirt and blades. Jag smälter lite koppar. Ja, det är sån där. Är det spade och yxa? Mm, precis. Hur var det man gjorde det här då? Stick, kan man ha en handel eller sån stick bara, eller? Mm, en pinne. Men man kan ha olika sorters pinnar så att den blir bättre, eller? Ja, men jag har inte lyckats få det att funka, kan jag säga. Jag har slängt vad händer om man tar den här då? Eller, och lägger den här och smälter det, något? Det där är något annat. Vet du. Den är en tough roadcast. Det är inte samma sak, tydligen. Det är säkert. Det låter som det skulle passa. Ja, jag har försökt. Vet. Jag ska ha en koboltpinne någonstans väl, här för mig. Shovelhead. Det skulle jag ju ha. Ja, den kan lägga dit. Axehead. Här lägger du den. Bytta. Vi ser kobolt längst ner. Vad fan? Och så trycker du det. Vad blir det här för något? Jag har kobolt. Oh. En till. Så. Mm. Vad fan? Va? Det räcker. Då trycker du på det. Och så måste du göra en likadan med axe head. Har vi axe head? Ja, det är den där ovanför. En hängt tillbaks. Hur får man ner dem? Du måste ju... Så va? Ja. Häng tillbaks den där. Ja. Så. Ja, visst. Vadå, kan man flytta på grejerna i här? Mm. Du klickar på dem. Aha, okej. Okay. Aha, nu fick jag ditt... Så. Och en handel kunde man ha en pinne bara. Ja. Pinne. Pinne. Nej, det var fel. Den. Tack. Tack. Har vi någon redstone kvar, eller? Ja. Vad ska vi ha? Hur var det? Den blev grön och allt sånt här då? Mossa. Så jag tar en mossa där. Och var det den som gjorde att det reparerade sig eller? Ja. Det är bara att ta en mossa först. Du kan var ta skulle jag gå då då? En räcker eller? Oj. Ja, en mossa räcker. Men redstone kan du... Du behöver inte ta alla. Du kan ta en halvstack eller något kanske. Jag har en halvstack. Har du redstone eller ska jag ta? Nej, jag har ingen. Jag tror en. Nej, jag tror jag tar. Vad fan? Va? Hur många har du? En. Ja. Har vi någon lapis då? Ja, det ska jag. Vart är den då? I någon kista någonstans? Ja. Jag hinner väl inte ens hitta innan det tiden slut. Ja, det är min kista förresten. Jo, men här. 10 stycken. Jag har. Spring! Och vilken är man på då? Samma? Nej. Ja. Samma? Jag tar pinnen. Ja, och då lägger jag in den där. Där. Ja. Och så var du vill ha. Och mossan. Jag tar den först. Auto repair. Och det här, vet du, det kommer att ta tid, vet du. Det beror på hur fort du klickar nu, vet du. Jaha, nu får du klicka jävligt fort, du.
Kan man inte auto trycka? Kan säga. Eller att man liksom tar på skift så att man liksom bara tjum. Jag prövar precis. Det var inte så. Nej. Jag testar också. Men ja, helt enkelt, han ska ju bara lägga till lapis nu. Så det behöver inte ni se. Nej. Så hörs vi och ses vi. Eller hur? Ja, det gör vi. Jag ses på fredag med vanlig Let's Play. Yes. Och vi ses söndag med Tech World igen. Lapisen ligger i. Ja, jag tror det. Bye bye. Good night.